vad ska man ha på sig om man går på Nobelfesten eller någon riktigt fin nyårsfest för att vara riktigt inne? Rena taftklänningar tycker jag känns jättespännande. Och sen är ju naturligtvis spetsen i årets material verkligen. Grövre spetsar som Prada lanserade nu som med stor genomslagskraft. Så spets skulle jag satsa på, eller taft. Kungen av svensk couture ligger bakom tre av årets klänningar som ska bäras på Nobelfesten. Kunderna är hemliga och har betalat minst 35 000 var för sina blåsor. Det är minimum när Lars Wallin får uppdraget. Den är, har Charlotte Perrelli på sitt julskiveomslag. Men det här tycker jag är en typisk Nobelklänning. Den har lite bling-bling, ett fint dekolletage som man kan ha vackra smycken. Och den har taft och mycket vidd i kjolen. Lite släp på den också. Och så den här tycker jag är en typiskt bra exempel på en Nobelklänning. Finns det någonting man absolut inte ska ha på sig när man går på Nobelmiddagen? Ja, jag hade ju, fick ju möjligheten att kommentera kläderna ett år. Det var ju lite förskräckt faktiskt hur vissa kläder sig och inte alls. Alltså det är ju gala frakttillfälle och då kan man inte ha en ankelång klänning till exempel, utan den ska gå ända ner i backen och gärna med släp också. Och sen tycker inte jag man har promenadskor till exempel, snörskor till en frackklänning och så. Så det finns ju lite små regler. Så här. Men jag tycker man ska ta tillfället i akt. Och både, dels när killarna har frack, att det är trevligt om tjejerna kanske har lite färg och inte tar den där svarta klänningen utan lämnar den hemma i garderoben. Och sen så tycker jag att man ska, har man liksom fina smycken och sådär, så passa på att använda dem. Våga ta ut svängarna lite grann. Här inne provas klänningen inför festen och såväl slagartister som kungligheter brukar bli nöjda med hans kreationer. Det var ju naturligtvis en väldigt stor ära och trevligt när kronprinsessan ville bära en klänning till Nobelfesten. De manliga gästerna på Nobelfesten bör enligt Wallin hålla en betydligt lägre profil. Ja, alltså fracken är ju en civil uniform, så att det, där kan man inte gå ifrån. Där ska man inte gå ifrån heller, för det är många regler som gäller runt omkring det. Men däremot så har man fått utmärkelser eller några ordnar eller någonting sånt, så det ska man naturligtvis ha på sig, och speciellt vid sånt här tillfälle då. Sen får man väl kanske fixa med möjligen skorna, och man kan väl göra något med frisyren kanske så blir det något extra. Men annars så är man ju lite bakgrund och inramning till tjejerna en sån här kväll.